Då så. Hej, vad kul att få vara här. Jag heter Filippa Almlund och till vardags så jobbar jag på Svenska Afghanistan-kommittén. Men jag har engagerat mig i väldigt många olika typer av rörelser. Och delvis en har varit i att vara med i ett gäng icke-våldsaktivister och åka till Västsahara under våren. Och där var jag med Elin. Och vi tänkte berätta lite om den resan som vi har gjort tillsammans. Vill du säga något om dig också kanske? Nej, det räcker med att säga att jag heter Elin och var också med på den här resan då. Och är väldigt intresserad av icke-våld som teori och metod. Precis, så det vi tänker är lite, det är att jag kommer dra lite storyn om Västsahara. Hur konflikten startade, hur ser det ut där idag. Och sedan så kommer Elin prata mer om, och även så kommer prata lite om hur situationen är för de västsaharier som bor på det flyktinglägret i Tindouf i södra Algeriet där vi var. Men även dels vad vi fick höra om ockuperat område och det friade området. Och sen så kommer Elin berätta mer om hur organisationen Nova arbetar, som var den vi träffade, som jobbar på icke-våldsligt sätt. Och sen lite hur vi kan visa solidaritet med det västsahariska folket. Och sen om vi, och så kommer vi också prata om icke-våld som metod. Lite historia kring det. Och sen om vi har tid så tänkte jag att vi kanske kommer att göra lite övningar. Men vi får se hur det ligger till. Det är ju lite kort om tid sådär. Men om vi då ser på Västsahara så har jag två olika kartor här som vi fick visade för oss under tiden vi var nere i lägret. Den ena visades av Polisario som vi kommer att höra mer om sen, ungdomsorganisationen, och den andra på Befrielsemuseet som vi var på. Västsahara kan kallas Afrikas sista koloni. Det var en spansk koloni, men när de andra länderna i Afrika avkoloniserades efter FN:s generalförsamling antagit den deklarationen på 60-talet, så var det bara Västsahara som blev kvar. Och det var delvis för att Marocko gick in, och även Mauritanien gick in och tog delar av marken. Och så ser det ut då, fortfarande idag. Så därför kallar man det Afrikas sista koloni. Det är att man pratar spanska i stora delar av Västsahara, också delar av arabiska. Men det blir ju ett sätt att kunna visa att man var den spanska kolonin och därav sin egen stat och inte en del av Marocko. Konflikten där mellan att Marocko gick in och Mauritanien gick in och tog olika delar under olika perioder, det är bättre att ni googlar er till, för att det är för mycket fram och tillbaka, så gick de dit fram och tillbaka. Men det som är viktigt att komma ihåg, det var 1975 så gick Marocko in med klusterbomber in i Västsahara, och det kallas den gröna marschen. Marocko kallade den gröna marschen, västsaharierna kallade den svarta marschen. Och det gjorde att de personer som bodde på området, ungefär 70 000 av västsaharierna, var tvungna att fly. Och det de gjorde då, det är delvis att de flydde till de här lägren i södra Algeriet då, som ligger här borta, som kallas Tindouf. Och där så skapade man och byggde upp ett tältläger. Och delar av det här tältlägret, det är det samma som finns kvar idag, men nu har man börjat bygga om lite så att det är hus och så vidare. Men egentligen så är det samma område som man åkte till då. Och då var det framförallt kvinnor som var med och byggde upp det i början. Och om vi tittar på hur området ser ut idag, så är det här då det ockuperade området. Det är där Marocko har all kontroll. Och här är det befriade området, det som är det vita här. Alayoun ses som huvudstaden i Västsahara, men det är den administrativa huvudstaden i södra Marocko. Och det som gör det här området så speciellt, och varför det är så många länder som har velat vara på det här området, är att det finns otroligt mycket naturfyndigheter. Det är den största fosfatområdet i världen. Fosfat som är otroligt viktigt när man gör konstgödsel och så vidare. Skulle man ta bort all den fosfaten som fanns där, så skulle det bli en otrolig katastrof i form av att all konstgödsel som jag skulle inte kunna ta. Det är också extremt fiskrika vatten här utanför. Så att det har till och med varit göteborgska fiskare nere och fiskat i de här vattnen. Och sen är det även så att sanden som har tagit, det är ju ett helt ökenområde. Sanden som finns i Västsaharas område har tagits till Gran Canaria på stränderna där. Det är också ett väldigt populärt surfområde. Det är väldigt många som åker dit och surfar och så vidare.
Så att helt enkelt så är det ett område som många vill komma åt. Däremot de här befriade områdena som är runt omkring här, de är egentligen bara öken. Det finns ingenting. Det är egentligen bara öken. Sen blir det väldigt många olika personer vi pratade med under tiden vi var där, sa väldigt olika kring hur många är det som bor på befriat område, vad är det som egentligen händer på befriat område. Så det är jättesvårt att säga, men det man vet är att det är ett av de mest mintätaste områden i världen. Hela den här muren som är byggts upp mellan det befriade och ockuperade området har otroligt många minor. Och det är väldigt många västsaharier som rör sig mellan det här och där, blir väldigt påverkade av det. Sen är en intressant plats här ute, det är den lilla peninsulan som ligger här ute, där Västsahara, det befriade området, faktiskt har en liten kustremsa. En väldigt, väldigt liten kustremsa som man kan ta sig till. Men nu bara förra året så gick Marocko och byggde en väg över till Mauritanien här för att kunna kapa det området också. Någonting mer om det befriade området. När man flydde ut första gången så åkte man till staden Tifariti, och där finns det faktiskt ett konstuniversitet eller ett konsthögskola som vi fick höra lite om. Det var väl lite sådär. Precis, som heter Artifarty. Så det finns, det händer lite grejer. Det är viktigt som symbol att det är viktigt för det västsahariska folket att det finns ett befriat territorium. Nej. Även om det inte går att leva där. Absolut. Och att det är otroligt viktigt när vi som inte nationella besökare men internationella ögon på marken, så vill man ju alltid visa upp det befriade området, att det finns, och att en otrolig stolthet kring det. För att gå in lite på vad det finns för rörelser då. Utanför El Aaiún så under hösten 2010, oktober till november 2010, så hände en aktion som kallas Grimisik, där ungefär 5000 västsaharier protesterade mot ockupationen genom att bygga upp tält. Bland annat Noam Chomsky har sagt att det är där den arabiska våren egentligen startade, i Grimisik på hösten 2010. Det man gjorde då var att bygga upp tältläger utanför, och i början så krävde man egentligen bara att man skulle titta på hur mänskliga rättigheter är för de som lever på ockuperat område. Längre fram så blev det även så att man ville prata om friheten för det västsahariska folket och för Västsahara. Just det, minor så. Ja, jag såg att du bytte bild här också. Här är också väldigt symbolpersoner för det upproret. Det är de som blev tillfängatagna efter upproret i Grimisik. Så att de såg man överallt i lägret, så visade de här bilderna på personer som har blivit fångatagna i, som ni ser här, det är upp till 30 år som de sitter fängslade under fruktansvärda villkor. Sedan 1991, när det blev vapenstillstånd mellan västsaharierna och marokkanerna, så startade man även en FN-insats som heter Minurso. Och Minurso har egentligen bara ett enda uppdrag, och det är att man ska få till en folkomröstning om att Västsahara ska bli befriat eller bli en egen stat. Och de har inga annat mandat. De har inget mandat att se över mänskliga rättigheter. De har inget annat mandat över att överhuvudtaget egentligen besöka ett specifikt område. De kan bara diplomatiskt sitta och diskutera, se fram att försöka få en folkomröstning. 91 började den här insatsen vara. Det har fortfarande inte varit en folkomröstning. Så det går ju inte så jättebra, kan man säga. Och det är en del också i den västsahariska kampen, att få utöka Minursos mandat, att inte bara jobba mot folkomröstningen utan också se till att bevaka mänskliga rättigheter och hur de kränks. De är en viktig aktör. Så i det lägret som vi var i Tindouf då, det är där den absolut största västsahariska grupperna bor nu. Någonstans mellan 90 000 och 200 000. World Food Program och säger att det är 90 000 och vill därför ge lite mindre mat, medan Polisario säger att det är närmare 200 000. Så det är väldigt svårt att veta. Det har inte varit en folkräkning på väldigt, väldigt länge. Så det är svårt att veta. Och i det här lägret då, så finns det
4 stycken huvudläger, och de heter alla någonting från de här städerna i det befriade eller på det ockuperade området. Så de heter El Aaiún, Esmara, Dakhla och Auserd. Vi bodde i en som heter Auserd när vi var där. Ja, och det som är viktigt att komma ihåg då, det är ju att det här är ett flyktingläger, och det är en otroligt viktig del i självbilden hos västsaharier att det är ett flyktingläger. Man är på flykt. Man bor i Algeriet, men är västsaharier som vill komma tillbaka. Och det gör att lägren påverkas väldigt mycket av det. Man bygger inte så mycket, man låter inte vara. Och i det också så är det ju så att man möter inte sin förtryckare till vardags. Man bor i Algeriet. Förtryckaren Marocko blir någon annanstans. Bor du på ockuperat område, då träffar du dem varje dag. Och du befinner dig i konfliktens centrum. Men befinner du dig i de här flyktinglägren, så är inte Marocko närvarande överhuvudtaget. Utan att förtryckaren och ockupanten är längre ifrån. Och då är ju frågan hur man jobbar med. Hur jobbar man då som en rörelse mot ockupanterna när man inte möter dem, när man inte träffar dem? Och det som vi insåg väldigt mycket är att man sitter i sina tält och dricker te. För man är där och man har inte så mycket annat att göra. Men det finns andra sätt att göra det också, som till exempel Nova. Ja, varsågod Elin. Tack. Ska vi byta plats? Ja. Ja, vi var, anledningen till att vi var i de västsahariska flyktinglägren, det var för att vi var inbjudna av den här organisationen, Nova. Nova står för Non-Violent Action. Och något som är viktigt att poängtera när man pratar om Nova är att det är en liksom, civilsamhällesrörelse, eller det är liksom en egen rörelse. Polisario som Filippa berättade om, det är liksom både en befrielserörelse men nu också en stat. De har utropat den västsahariska republiken. Och det är Polisario som har liksom byggt upp lägren, och det administreras av Polisario, och det finns jättemycket kvinnorörelser och studentrörelser och ungdomsrörelser. Allt är Polisario. Och det är säkert, de gör säkert bra grejer, men det är viktigt att det finns någonting annat. Särskilt med tanke på vad som komma skall när Västsahara förhoppningsvis en dag kommer bli fritt. Så ja, och den här bilden är då på borgmästaren i det läger som vi bodde i, för att illustrera att det finns ett liksom, politiskt system med någon typ av val, både liksom, lokalt och nationellt då. Vi fick höra att det finns 3 civilsamhällesorganisationer i Västsahara. Jag vet inte om det stämmer, men de är i alla fall få. Och Nova är en av dem. Och det är en ungdomsorganisation, vilket innebär att medlemmarna i Nova, tror jag kan klicka fram, de liksom har ärvt den här kampen. De har själva aldrig varit i Västsahara. De har ärvt den här kampen från sina äldre liksom släktingar som var de som flydde en gång i tiden. Och det finns en uppgivenhet hos många. Det råder vapen till stillestånd nu mellan Polisario och Marocko. Och det finns vissa som propagerar för att liksom den väpnade kampen ska tas upp igen. Men frågan är liksom om västsahariska armén skulle ha någonting att sätta upp mot liksom en marockansk armé som har utvecklats också under 40 år. Och sen samtidigt så finns det liksom en enorm misstro mot det internationella samfundet och det här löftet om att det ska bli en folkomröstning. Så att känslan hos många i lägren är ju, vi kan inte göra någonting annat än att liksom leva här. Och motståndet är att vänta. Men Nova då, de vill angripa den här konflikten från ett annat håll. Inte genom att propagera för den här väpnade konflikten. Och inte genom att passivt vänta på att världssamfundet ska göra någonting. Utan de vill ge ungdomar en känsla av att så här, det går att göra någonting. Vi kan göra någonting här där vi är, även om vi inte har liksom Marocko här där vi är. Det här är en bild på
några av oss som reste och hälsade på och några av medlemmarna i Nova. Och Nova finns också på det ockuperade området och där jobbar de såklart på ett helt annat sätt, för där utsätts de för ett direkt förtryck som är helt annorlunda. Men vi berättar om Nova och vad Nova gör i lägren. Och dels så jobbar Nova mycket med dialog, att skapa så här platser för samtal mellan, alltså generationsöverskridande samtal, också samtal mellan personer som är liksom arbetar för försvarsmakten eller vad man ska säga i Västsahara och personer som kanske inte tror på den väpnade kampen, att skapa en dialog däremellan. Och de är också väldigt sugna på att ha dialog med marockanska ungdomar för att liksom skilja på de marockanska medborgarna som individer, som är liksom individer, som är deras grannar, och den förtryckande staten som inte är samma sak som individerna. De kan gå tillbaka. De skapar också de har regelbundet gjort så här enkätundersökningar för att kartlägga vad framförallt ungdomar i Västsahara tänker kring sin framtid och också kunna visa liksom att nej, men alla tror inte på den här väpnade konflikten, och visa på att vi måste arbeta med andra alternativ också. De arbetar också med att utbilda i mänskliga rättigheter, helt enkelt försöka skapa en alternativ kamp liksom. Men också att om man tittar på de här enkäterna och sånt, och jag så är ju det mycket att försöka göra det Minurso inte gör. Eftersom att Minurso inte har mandat att faktiskt se över de mänskliga rättigheterna och så vidare, så gör Nova det istället och visar att det går och gör den typen av insamla den typen av information. Och på samma sätt så har de genomfört en alternativ folkomröstning. Istället för den här folkomröstningen som inte blir av då, så har de gjort en folkomröstning i lägret för att se så här. Vad vill det västsahariska folket? Vill vi vara en del av Marocko eller vill vi vara våra egna? Just det, och den här bilden som jag hoppade fram till och sen tillbaka till, det är från en aktion, för de jobbar också med att liksom adressera företag som är med i liksom exploateringen av västsahariska naturresurser på det ockuperade området. Så här är det Siemens. Jag vet inte exakt vad det är Siemens gör på ockuperat territorium. Men ja, för det är inte bara Marocko som är inblandat i det här, eftersom det finns liksom stora ekonomiska intressen. Och här är en annan bild från när de uppmanar Siemens att sluta upp med sitt smutsiga arbete i Västsahara. Och eftersom Västsahara har vissa relationer med Sverige och vi var en grupp från Sverige som hälsade på, så aktualiserades också liksom, möjligheten för länder att lyfta frågan om alltså folkomröstningen som ska äga rum i FNs säkerhetsråd. Och Sverige sitter ju nu i FNs säkerhetsråd, så att det pågår också en kampanj där de liksom uppmanar Margot Wallström i det här fallet att liksom arbeta för att den här folkomröstningen ska bli av. Här är de. Och genom att arbeta på det här sättet så skriver ju Nova in sig i en historia tillsammans med en massa andra icke-våldsrörelser. Till exempel medborgarrättsrörelsen i USA, den indiska befrielserörelsen, den brasilianska lantarbetarrörelsen MST, den palestinska befrielsekampen under första intifadan, den sjungande revolutionen i Baltikum och så här,
asylrättsrörelser runt om i världen, hbtq-rörelser runt om i världen. Och när vi, eller kanske mest jag vet inte, pratar om icke-våldsam, det blir som en definition som vi har lånat från en aktivist och forskare som heter Stellan Vindhagen, som förklarar icke-våld som bestående av två delar. Dels antivåld, att säga nej till förtryck, orättvisor, och utan våld, liksom, att göra det utan våld. Men också, de här delarna består också av lika delar motstånd och lika delar konstruktion. Så till exempel, genom att ta Nova som exempel, så Nova säger nej till ockupationen. Men de skapar också liksom alternativ själva. Så här, okej, det är ingen annan som ordnar den här folkomröstningen. Då gör vi den själva. Och lite så också, liksom, ja, men så som alla västsaharier liksom lever kampen varje dag genom att så här, dricka sitt västsahariska te och, liksom, och bygga upp institutioner. Vi gör liksom, jag tänker på när vi liksom besökte den här pizzerian som fanns, vi var och badade i hammam, och det liksom finns alla de här sakerna som man behöver för att leva ett gott liv, fast ja, ändå inte, eftersom det är ett flyktingläger och eftersom de lever under det här enorma förtrycket. Men hänger ni med i de här två delarna som liksom behöver finnas och behöver vara balanserade? En längre definition av icke-våld låter så här. Det här är också Stellan Vindhagen. Icke-våld är en kreativ kombination av motstånd och konstruktion som försöker förena mål och medel respektive moral och praktik. Någonting som är omöjligt att förverkliga till fullo, men som eftersträvas så långt det går. Och idén är liksom att så här, frihetliga mål behöver frihetliga medel. Men det är omöjligt att leva liksom, på det viset i den värld vi lever i. Men ja, så det handlar om en strävan, och det handlar också om, alltså, icke-våld blir så lätt ett tal om moral, och det går liksom inte att leva moraliskt i ett omoraliskt samhälle som vi gör. Så därav det här, liksom, den här strävan. Och eftersom det är liksom två delar som behöver balanseras, så innebär det också att det är en ständig förhandling mellan de här delarna, vilket också gör att det riskerar att bli slagsida, eller det är liksom det finns de som förespråkar icke-våld som menar att det handlar mer om att liksom så här, gå in i sig själv och leva fredligt, och så här, man missar den här motståndsaspekten av det hela, och då har det liksom fått slagsida åt det hållet, på samma sätt som kampen kan få slagsida åt andra hållet. Jag tycker också att den här definitionen av icke-våld är bra. Det är en feministisk aktivist som heter Pam McAllister som har sagt att icke-våldets märkvärdiga styrka kommer från dubbelheten i dess arbetssätt. Att dels visa aktning och omtanke, och dels trots och orubblig vägran att samarbeta med orättvisan. Och i ett feministiskt perspektiv så är icke-våld föreningen av vår kompromisslösa vrede mot patriarkatets brutala förstörelselustar, eller vilka andra förstörelselustar som helst, och en vägran att använda dess metoder. Dessa till synes motstridiga impulser, att vredgas men ändå inte vilja förgöra, skapar i föreningen styrka värdig ingenting mindre än en revolution. En sann revolution och inte bara ett skifte av dödshotande makt. Och här kommer den här idén igen, liksom, om vi längtar efter frihet. Så behöver vi, tror många, använda frihetliga medel. Och det här, precis som i
Alltså åsikterna om icke-våldet går ju isär bland anarkister och bland alla liksom i samhället. Men det finns liksom goda exempel på personer som har liksom ändå kommit till slutsatsen att jag tror på det här sättet att arbeta. Och då är det liksom, ja, de personerna som är engagerade i Nova, men också Emma Goldman som efter att ha blivit utvisad till Ryssland och liksom såg vad som hade hänt efter ryska revolutionen kände så här, nej, men att liksom att använda, att göra revolution med hjälp av våld, och det här är samma sak som Pam McAllister, ja, det jag citerade från henne, liksom att revolution som genomförs med hjälp av våld riskerar att bara bli liksom ett maktskifte där det som inte innebär frihet för alla, utan som innebär ett nytt förtryck. Så här så säger ju Emma Goldman att så här, det är en sak att använda våld liksom i självförsvar eller liksom där man är liksom av nöden tvungen. Men en annan sak att göra liksom, använda organiserat våld för att åstadkomma revolutionära mål. Hon menar att det är liksom kontrarevolutionärt. Alltså vi har ju pratat jättesnabbt nu. Vi var så himla stressade över att hinna med allt. Men det, jag tror det var det jag skulle säga om icke-våld. Men vi finns ju, ja, det behöver vi inte säga än, men vi pratar gärna om icke-våld även utanför det här rummet. Liksom. Ja, absolut. Och en stor del av icke-våldsaktivism är att träna. För att det handlar om att vara kreativ, precis som Elin pratar om. Att se på de konflikter som uppstår och försöka att hantera dem på ett kreativt sätt, på ett annat sätt. Och då är det ju egentligen ingen som är rätt, utan det är att kunna testa olika olika metoder och jobba sig fram till det. Så därför så tänkte vi att vi skulle få träna och göra en övning, för det är ju en del i det vi har gjort. Men innan vi gör det så funderar jag på om vi ska ta lite frågor. Ja, och så ser vi. Har ni några frågor antingen om Västsahara, Nova, icke-våld? Alltså jag tänker att våld är liksom allt som är liksom direkt, strukturellt eller kulturellt som förtrycker varelser eller som liksom inskränker människors och djurs frihet. Allt som inte befriar oss, tänker jag. Vad tänker du, Filippa? Ja, precis. Jag tänker att det finns ju det fysiska våldet som ju känns som en given första. Men sen också vad som ligger bakom det i att ta den makten och den våldet i sina egna händer. Och verbalt våld, absolut. Alltså när det pratas om icke-våld i andra liksom sammanhang så handlar det lätt, eller det börjar lätt handla om liksom så här självförsvar och så här, men vad gör de? Alltså, jag tänker att det inte handlar om det, utan det handlar om det institutionaliserade våldet framför allt. Det som orsakar det direkta våldet. Liksom. För annars håller vi liksom bara på att snacka om symptom. Och som anarkister så är liksom den största våldsapparaten är liksom staten. Så att skapa, liksom, att göra motstånd mot liksom den statliga våldsapparaten och samtidigt skapa alternativ, liksom. Möjliggöra för oss själva att leva goda liv liksom, i skuggan av det här stora systemet som liksom ändå kommer ta ett tag och störta. Liksom. Det tänker jag är liksom där kampen ska föras. Mm.
Ja, absolut. Frågan var alltså att när man ser den här bilden här så undrar man ju, finns det någon mat som de producerar själva eller kommer all mat utifrån? Förstår jag frågan? Ja. De är helt beroende av bistånd. Och det är också en del i den i kampen, apropå att man vill vara i att man är ett flyktingläger, så börjar man inte odla saker. Det är vissa tält och vissa familjer som vi besökte har ett eget litet där man kanske odlar en tomatplanta eller man odlar någonting. Men det krävs ju otroligt mycket vatten, och vatten är ju också en bristvara såklart. Så att egentligen så är man totalt beroende av bistånd, och det gör ju också att maten där är väldigt mycket konserver, ganska mycket rotfrukter som är sönderkokade, och ja, det är ganska smaklöst, och det gör ju också att det är väldigt många som lider av näringsbrist och diabetes. Det var ju någon som sa att vi fick inte salt på någonting överhuvudtaget. Allting var totalt osaltat, och sen efter ett tag så var vi så här, men det kanske inte finns salt. Och sen efter ett tag frågade vi, kan få salt? Nej, det är dåligt för tänderna, använd socker istället. Så det är också en kunskapsfråga i det där, vilket är väldigt intressant. Men också liksom att det, alltså matbeståndet är ju så här näringsfattigt och sockrat. Mm. Det är liksom en strukturell fråga. Ja, absolut. Och sen, från Sverige så har ju varit Emmaus som har varit givare i deras organisation Praktisk Solidaritet, där de har skickat konserver som inte längre finansieras av Sida för att det var ett så pass litet projekt, och de lyftas i målet, stora givare och sådär. Men det är en ständig del av konflikten och kampen också, just matfrågan. Som jag nämnde lite snabbt så säger ju FN hävdar ju att det är 90 000 som bor där, medan Polisario hävdar att det är snarare 200 000. Och kommer det inte matransoner till fler som det faktiskt är som bor på området, så vill Polisario då gå ut och säga att men då vill vi inte ha någon mat överhuvudtaget och så vidare. Så man använder ju den typen av frågor i sin kamp också. Absolut. Vi var lite inne på det, men man kan ju liksom som västsaharier så är man ju som lite klämd mellan Polisario och den politiska situation som man är i. Ja, men typ det här, nej men vi ska inte odla för det är en motståndshandling att inte börja liksom leva här, men samtidigt måste människor få leva. Och det fanns ju de som hade liksom tomatodlingar som någon slags hemligt projekt, jag vet inte. Och sen getter och väldigt mycket kamelkött. Det är liksom det som man åt. Och getterna har inget att äta heller. De äter bara plastpåsar. Så. Ja, vad är din fråga där nu? Ja, jag funderar på den här liksom lokala politiken som finns. Vad har de för möjligheter att påverka? Vad gör du? Du menar alltså det politiska systemet på plats? Alltså de borgmästare och så vidare. Alltså de... Ja, precis. Okej. Frågan var alltså, in i mikrofonen, att det politiska systemet som finns på plats, vad har de för möjligheter att påverka och sådär. Jag skulle säga att deras största internationella relation är med biståndsorganisationer. Alltså deras finansminister är ju någonstans biståndsminister och ser hur man kan ta in biståndsmedel och fördela ut det internt i lägren. Och de har ju absolut den totala kontrollen i lägren. Däremot i hur de kan påverka i ett internationellt perspektiv, det vill säga att de kan träffa och diskutera andra, där skulle jag säga att det är inte många som har erkänt Västsahara som stat. Så då ser man ju dem inte som en faktisk part att diskutera med. Du ville säga någonting eller? Nej, det var det jag tänkte säga. Men också att alltså, huvudsakligen handlar det om att organisera liksom, livet för västsaharierna i lägren. Liksom, med liksom, vad gäller skola och jag tänker sjukvård och sådär också. För det finns ju fungerande system för det. Och jag vet inte om du sa det, att så här, läskunnigheten är så här, extremt hög i Västsahara. För att är det något folk har så är det tid så, här, så att alla går i skolan. Många pluggar på universitetet också. Ja, precis. Det är ju... det är ganska många som åker iväg och pluggar på universitet både i Europa och i Algeriet och sen så kommer tillbaka igen. Så att det gör ju att det finns en väldigt välutbildad förhållandevis för att bo i flyktingläger. Liksom. Och det är det som är så intressant när man är där. För att vi pratade väldigt mycket om detta. Det är en känsla av så tomhet och tystnad. Det finns ingen lukter, det finns inga smaker. Man hör ingenting. Allting som man överhuvudtaget påverkas av, det är människor. För man är mitt ute i en öken. Och den här bara totala...
den enda man har att leva för är den här kampen och den här liksom viljan av att komma tillbaka till det området som man inte ens har besökt själv, för att det var liksom två generationer bort. Och att då åka och studera och sen komma tillbaka igen för den kampen, det är någonting väldigt så. Men det gör också att det känslan av misär som om man har besökt andra konflikter eller andra flyktingläger eller situationer, så är det en annan form av misär som man inte riktigt ser här, för det är organiserat. Det finns en folk är välutbildade, det finns en fungerande stat ändå på något sätt. Alltså, misären är inte där, men det är bara den totala liksom, frustrationen. Liksom. Men för att det är ett så pass välorganiserat system ändå. Snurrar jag iväg lite nu? Är det några mer frågor? Alltså jag skulle inte säga att Nova är en anarkistisk organisation. Och vi träffade ju en representant för en av Polisarios ungdomsorganisationer som var väldigt tydliga med att så här... Upprepa frågan, tror jag. Ja, förlåt, jag ska upprepa frågan. Frågan var... ja, men så här, det finns väldigt mycket exempel på icke-våldsrörelser som inte adresserat det statliga våldet. Hur förhåller sig Nova till den västsahariska staten, framförallt liksom... med tanke på framtiden, och då svarar jag att Nova inte är en anarkistisk organisation, och när vi träffade en representant för en annan ungdomsorganisation, eller den andra ungdomsorganisationen som är Polisarios ungdomsorganisation, så var han väldigt tydlig med att här finns det bara en ideologi och det är nationalism. Så att, alltså jag känner viss oro liksom inför vad som händer. När eller om liksom Västsahara blir fritt, och vi pratade liksom inte, fokus är så mycket liksom befrielse genom den här folkomröstningen som man hoppas ska ske, och de kanske har pratat om det, men vi pratade inte med dem om det liksom. Vad händer sen och hur förhåller vi oss till Polisario när vi är fria? Och det är också jätteproblematiskt det här med att Polisario både är så här befrielserörelse och sen också lite så här halvtotalitär stat. Jag vet inte om det var svar på frågan. Ja. Okej, en fråga från Robert nu, som också var med på resan. Ja, jag tänker bara, hur kunde ni belysa situationen för Västsahara på ockuperad mark? Absolut. Som sagt så var ju inte vi på det ockuperade området, men vi fick delvis, vi hade vi besök här i Stockholm för några veckor sedan. Från ockuperat område, och vi fick höra en del om det. Och delvis att vara Västsahara på ockuperat område, det finns egentligen inte, skulle nog Marocko hävda. De här kläderna som kvinnorna på sig, som kallas melfa, är förbjudet att bära på ockuperat område. Att ha västsahariska flaggor på ockuperat område är förbjudet. Så det är att leva under ett totalt förtryck. Och det är också många av de rörelserna som vi pratar med där. Där de har liksom stannat upp lite i den här, vi visar oss, vi blir slagna av staten och sen så händer inget mer. Och så dokumenterar vi det och skickar det till omvärlden. Och omvärlden bryr sig inte. Och då funkar det inte, och det skapar ingen lösning där överhuvudtaget. Och där det diskuterades ju delvis. Att det är så här, vad ska man göra mer på ockuperat område? Vi måste vara mer kreativa. Hur kan vi lyfta den här konflikten på ett sätt? För vi kan inte ta till våld. Gör vi det så kommer vi bli krossade. För det finns ingen möjlighet. Och så här, vad mer kan vi göra än att bara igen och igen och igen utsätta oss för våld, dokumentera det och visa omvärlden? Så att där är det ju en helt annan typ av rörelse och kamp, ett helt annat typ av, för där har man sin förtryckare och sin ockupanten är liksom nära inpå.
Det var inte mer jag skulle säga det också. Jag tappade det. Vill du säga något mer om det? Det är ju också... Ja, precis. Och det är ju väldigt svårt att veta hur många det är som bor där också på ockuperat område. Och på så sätt också. Men det är ju också västsaharier som helt går in i, liksom, att, i den staten som är där, som inte tar den kampen också. Jag skulle bara vilja tillägga en sak som svar på Marcus fråga om det här med så här, hur Nova förhåller sig till staten. Jag tänker att det här med så här, att inte ha några politiska alternativ och liksom inte se heller att vi har något annat alternativ än att så här, hänga på Polisario. Det är ju en del av förtrycket. Det finns liksom inget utrymme. Och Nova är så himla små. De är 100 medlemmar, både på ockuperat område och i lägren. Så att jag tänker att det, och där behöver vi så här, internationell solidaritet, tänker jag, och så här, stötta och möjliggöra och inspirera. Och visa att det finns liksom, stöd från andra håll också. Hur mycket kontakt har liksom västsaharierna på ockuperat område med västsaharierna i flyktinglägren? Och jag tänker att de hörs liksom, men de kan ju inte träffas. Anledningen till att vi träffade västsaharier från ockuperat område som besökte Stockholm var ju för att de så här fick bidrag att resa till Sverige och träffas i Sverige. För att det är här man kan träffas. Framförallt i ett tredje land där man kan mötas i så fall. Men det finns till exempel en mediebyråorganisation i El Aaiún, som ju är då den västsahariska huvudstaden, som jobbar med just att dokumentera förtryck och så vidare. Så att det finns ju sätt att kommunicera mellan som har blivit lättare med åren också. Så att det har ju hänt mycket bara de senaste 10 åren, men jämför hur det har varit innan. Att det är fler och fler organisationer också som börjar jobba med det, skulle jag säga. Någon annan fråga? Ligger vi tid nu? 10 minuter kvar. Det är 10 minuter kvar, okej. Okay. Är ni sugna på att testa och köra en övning, eller? Ja. Bra, gött. Då ställer vi oss upp. Och sen så vill jag att ni skapar två led. Vi kanske nästan får göra 2 stycken när vi ska skapa mer plats. Men om vi gör så att vi ställer oss 2 led, så vi har 1 led här och 1 led här. Frågan är om jag ska ta ner micken här nu, för det här blir inte så bra tv ändå.